Då är vi igång. Sundsvall Lilla Open Trot, bilbolaget Vången. Det är 8 volter och 13 Dallas med Telma Eldar hela 240 meter fram. Det strular för ett Linus S och nummer 3 Talang 2 från början. Det blir istället nummer 2 Smedens Victoria och Östersunds Liv Sjölund som tar täten. Men ni ser att det här är ett väldigt utspritt fält. De ska springa 1640 meter och nu galopperar nummer 13 Dallas och Telma Eld i sin vilda jakt på att ta in de dryga tilläggen. Diskvalificerad häst nummer 13 Dallas med Telma Eld. Då är Dallas också diskad och kommer ju då förstås inte att vinna det här loppet. Istället så är det Smedens Victoria och Liv Sjölund som har fått en ganska så rejäl ledning. Och kommer till första fem på ungefär 53. Håller ett vettigt tempo med varvet kvar uppe som andra. Det är Tyforia CC och Ebba Hand. Hon är uppe som två. Som tre är det fyra Athena Trott med Ida Strömbäck som då slår på en galopp. Fjärde är Talang 2 med Klara Sundberg. Vi ser Tio Rondo Dar. Frida Bodén har bra fart. Och titta längst bak i lila nummer 12. Queen L. Lo Ekström. Har bra fart runt nu och är väl den som går allra fortast just nu. Men det är väldigt, väldigt långt fram till ledande Smedens Victoria som knatar på för Liv Sjölund. Men titta på Fuxen 6, Tyforia CC, Ebba Handler som har licens. Diskvalificerad häst nummer 1, Linus S med Kajsa Åström. Diskvalificerad häst nummer 3, Talang 2 med Klara Sundberg. Det är en del galopper, 52, dryga 52 första rundan på Smedens Victoria och Liv Sjölund som bara fortsätter att dra på. Fuxige, Tyforia, CC och Ebba Handler har inte riktigt kommit i närkontakt. Mindre än halvvarvet hem nu, försöker att närma sig. Men tar just nu ingenting. Som trea finns fyra Athena Trott och Ida Strömbäck. Det ser väldigt svårt ut för de övriga. Hon är nu mitt i den sista svängen. Smedens Victoria, Liv Sjölund. Och nu blev det krångar med aktionen för Tyforia CC som då tappar. Smedens Victoria och Liv Sjölund tog tidigt ledningen efter att det blev strul för två ekipage. Och har sedan ensamt majestät gjort loppet. Det är nu en bit inne på upploppet. Mina damer och herrar, det här är framtiden. Det är många ute redan. Jag tycker att vi ger de här våra varma applåder, våra stöttningar, dessa fina ungdomar. Sundsvall Lilla Open Trot, Östersunds Liv Sjölund är snart i mål. Gör det helt överlägset. 6 Tyforia CC blir klart tvåa. Ordar om tredje. Men vi saluterar Liv Sjölund, Smedens Victoria. Och så jobbar vi in då tredjeplatsen också. Det blir Ernst Romario och Alexandra Hammarstedt som jobbar bra. 2, 6, 8. Vi har kört Sundsvall Lilla Open Trot, bilbolaget Vången. Ja, på väg då in i vinnarcirkeln, segerekipaget 2 Smedens Victoria och Sjölund som bjöd på en häftig segergest. Får se om det blir något liknande efter dagens tionde lopp. Det beror väl på vilken av de blyga kuskarna som vinner. Hur pass man vågar veva. Liv Sjölund är på väg in i vinnarcirkeln i alla fall med 2 Smedens Victoria för att motta hyllningar ifrån våra tvåbenta stjärnor bland annat som är på plats idag och huvudsponsorerna. Ska vi se om Liv är talbar? Det är inte helt säkert. Kom här Liv. Kom här till höger. Går du att prata? Nej, inte så mycket. Jo, ganska bra ändå. Stort grattis! Tack så mycket. Hade du förväntat dig den här segern? Nej, absolut inte. Men du körde i alla fall som om du hade bästa hästen. Ja, det gjorde jag väl. Och det gick ju bra. Ja. Hur många segrar har du tagit i ponnytravet tidigare? Ja, jag vet inte riktigt exakt hur mycket det är. Men det här är min första russseger och mitt andra lopp i livet med russ. Andra gången någonsin du kör lopp med ett russ? Ja. Du, om du tittar runt här i vinnarcirkeln och tittar till vänster, vad ser du då för någonting? Ja, alla kuskar. Ja, är det någon där som är någon speciell förebild eller idol i ditt travliv? Ja, Örjan Kihlström och typ Rolfsson och Torbjörn Jansson kanske, ja, nästan alla. De är ganska duktiga allihop tror jag. Ja.
Ja. Du ska snart få skaka hand med om Torbjörn kommer här med blommor och grejer. Än en gång, stort grattis. Så kommer det att bli, ja, blir det Thomas Almqvist då som ska hålla ett invigningstal. Det där var inte dåligt att få träffa Uffe och Torbjörn där. Stort grattis, Liv. Nu ska vi lyssna till Thomas Almqvists invigningstal.